arbetsplatsen. Det är någonting som talar om vilka vi är. Möjligen vad vi står för. Tänk till exempel när vi träffar varandra. Det är ju en av de första frågorna vi ställer. Vad jobbar du med? Förr i tiden pratade man inte så mycket om arbetsmiljöfrågor. Olyckor och skador var en del av vardagen. Och det var bara så. Tyvärr så ser vi ju att det fortfarande finns arbetsplatser som inte håller måttet. I vår verksamhet så möter vi ju arbetsgivare som vi ser att systematiskt och regelbundet bryter mot arbetsmiljöreglerna för att skaffa sig konkurrensfördelar. Och vi ser ju också att det finns arbetsgivare som i vanliga fall sköter arbetsmiljön men som i en konkurrenssituation kan se sig tvingade att faktiskt tulla på reglerna. Och detta för att till exempel vinna en upphandling. Konsekvensen för de som arbetar i en sån miljö är ju att risken för ohälsa är väldigt stor. Men det innebär ju också stora kostnader för samhället, för de som sköter sig, de konkurreras ju då ut. Och det här är det som vi menar med osund konkurrens. Arbetsmiljöverket har sedan något år tillbaka ett uttryckligt regeringsuppdrag där vi ska lägga extra fokus vid det som kallas för osund konkurrens. Leta upp de arbetsplatser där man inte följer regelverket och där det faktiskt snedvrider konkurrensen. Vi tittar nu särskilt på ett antal branscher. Hotell, restaurang, det är bygg och det är transportnäringen och det är också gröna näringar. Vi kommer att göra det tillsammans med en rad andra myndigheter. Det är ju viktigt för oss att se till att sunda företag, att det är de som får vara de stora aktörerna i samhället. Och den här goda arbetsmiljön kan ju då bli en konkurrensfördel för den som faktiskt sköter sig. Och i slutändan ska vi ju komma ihåg att det är människor vi pratar om. Det är människor som ska skyddas ifrån att bli sjuka, drabbas för olycka. Kärnan i vårt uppdrag är ju att vi ska kunna vara friska, vi ska kunna orka. Vi ska kunna vara med och utveckla både oss själva och arbetslivet. En god och modern arbetsplats ska ju naturligtvis vara där jag trivs, där jag känner utveckling, där jag känner tillit och en god gemenskap. Allt annat känns omodernt.